Lelle! Lelle! Gissa vad som händer imorgon, Lelle! Det är Heliga Bengens stora dag! Vad kul vi ska ha! Men idag så vet jag inte vad vi ska göra. Vi ska se ut som oss själva. Här, det är väl bra. För Lelle, du kan ju inte gå runt i din tropikuniform hela tiden och tro att du är i tropikerna. Vi har redan varit på semester och gått runt i pyramider och slåss mot skelett och vad det var. Ulrike Faust säger: jag har hört att du inte är så bra på prutt... pruta. Du, jag är bra på prutta. Du kan väl följa med mig till loppmarknaden så jag kan visa hur ett proffs fixar bra priser. Okej. Okay. Ta med några vänner. Du, vi ska ta med vänner. Kattpojken, Tommy Lama Man, my man, Fluffmannen, Taco Freda Katt. Kolla vilken vacker skapelse det här är. Det ser inte alls ut som att den har blivit tappad som barn. Alf, självklart Alf. Ja, men det blir bra. Alf, kolla. Vilken skönhet. Vad har hänt med dig, Tommy? Varför är du så kritvit? Är du kall? Vad står du och skriker på? Hör du Taco Freda? What's up? Alltså alla simmar helt dumma i huvudet. Varför springer de runt för? Ah, ja, det är loppmarknaden i alla fall. Mycket frågor, få svar. Här står någon och spelar gitarr. Sluta spela så högt! Folk försöker sova här. Ni ungdomar och era jävla gitarrmusik. Ni är trött i ägervärlden. Ta den här, din lilla... Okej. Vart är loppmarknaden då? Det är ju... Jo, men här står det grejer. Vad är det här? Det är kristaller. Vad fan ska vi med kristaller till? Kan vi inte bara sno dem? Här är ett bord som ingen... Öppna katalog. Kan vi sätta ut grejer här? Placera i världen. Nej, men det kan... Ja, nu placerar jag tydligen här framför mig. Skitsamma. Nu spelar jag gitarr igen. Hörru! Nu lägger du av med det jävla gitarrspelandet! Du vet vem som är gitarrkungen här i stan. Ja, Lelle Garden. Här står det lite fåtöljer och skit. Kan vi... Nej, man kan inte sno de här, va? Nej, man kan bara köpa. Jag skulle också vilja loppmarknad. Varför går inte det för? I och för sig, han har sin egen butik. Du kan väl gå och snacka lite med Alf här. Önska sång. Hörru, du kan väl sjunga den här Peter Pans lilla flöjt för mig? Peter Pan har en flöjt. Han använder den när han ska spela. Vad fint det var, Alf. Va? Det var jättebra gjort. Här ska du få lite kattmynta som tack. Varsågod! Ta lite kattmynta! Oj då, det skulle vi aldrig gjort. Oj, jäklar, nu är det kört. Alf kommer aldrig mer vara sig lik. Jag vill ha mer kattmynta, tack! Mer! Jag kan sluta när jag vill! Han har ju sett saker, lilla Alf. Han har varit med om saker som ingen katt ska... någonsin ska behöva vara med om. Ah, duktig ful katt. Nej, vi måste gå och... äta någonting, tror jag. Pruta. Du går pruta på mat. Din mat som du har lagat helt själv här, den är inte värd 5 kronor. Jag måste bara betala 3 för den. Ursäkta mig, kan jag få en 5-kronors korv fast för 3 kronor, tack? Va, gick det? Du är tuff att göra affärer med. Jag ger dig 25% rabatt på allt som finns på det här bordet. Jaha, vad som fan. Beställ rabatterad mat. Ja, nu jävlar kör vi. Currygryta, 10 spänn. En currygryta, tack! Med extra kryddig sås! Ja, det är fast ingen sås i currygryta, men du får det i alla fall för att du är dum i huvud. Lille, alla skrattar för dem du. Alla tycker att det är kul att vara här. Men du är så jävla sur. Här är kattpojken, my man! Är du släppt från fängelset igen? Har du råd att köpa saker? Hon bara står här och spelar och förstör! Det här är ju min plats, kan inte jag spela här? Lelle, det står en fiol här. Helt oövervakad. Kanske vore synd ifall någon skulle sno den. Oj då, oopsie daisy. Nu ska vi se om vi kan spela lite här. Vi tar värdepresentation. Hörru, försvinn härifrån nu, pisen. Jag ska spela. Nej, jag måste ha fiolfärdighet nivå 4. Ska du spela här så ska jag också spela. Nu kör vi. Bra, Lelle! Låter skitbra! Du bara förstör för den här unge mannen som försöker leva på att spela musik. Du kommer här och bara förstör hans fina låt. Förstår du inte att andra folk vill spela gitarr och fiol här också? Jag tror inte han förstår det. Han är jävligt sur nu. Kan vi reta upp han lite mer? Du är skitdålig på gitarr! Och din mamma också! Det här är din gitarr! Hör du? Så låter den gitarr och det luktar den också. När jag lyssnar på din gitarr, då känns det precis så här. Så här ska det låta. Titta på det här nu.
Okej. Okay. Blir det duell nu? Blir det duell? Lelle, du vinner! Kör hårt! Låter mycket bättre än din sketna gitarr. Du kommer bli bättre tids nog, Lelle, men just nu kanske du får lägga den på hyllan. Jag älskar att spela fiol. Han gör allt för att förstöra. Och det funkar ju, för att det är ingen här som ger han dricks. Det är liksom ingen här någonstans. Lelle bara skrev bort alla. Så där, nu sticker han. Bra gjort! Du skrämde bort han, Lelle. Vi ska fira det med en spenatlindad vegetarisk burrito. Kan jag få en spenatlindad vegetarisk burrito, tack. Det här ser jättegod ut, grön var den. Tack ska du ha. Nu går jag härifrån, hej då. Vibesok, harsigap, växelbora, florius. Ja, just det. Den här burriton smakar skit! Ja du, Lelle, ska vi ta och lägga oss så vi kan fira Bengans fest eller vad det heter för någonting? Nancy, vill du gå på... Nej, vi vill inte gå på dejt. Tack så söva, Lelle! Åh jävlar vad det snurrar! Och du är superviftig på svansen! Nästa morgon så ligger katterna på sängen och sover gott. Och Lelle sover väldigt gott han också. Den enda som är vaken i hushållet är Grumpy Cat. Han sover i stort sett. Jag går runt där. Finns det ingen mat eller vad är det frågan om? Då har vi mat här ute. Då fyller vi alla skålar då. Heliga Bengans stora dag! Äntligen! Klä ut sig! Ge presenter! Feststämning! Slagsmål! Och delta i hälseremoni. Man ska använda telefonen för att åka dit. Då fyller vi bara på kattmatskålen här och så sticker vi iväg på Bengans, heliga Bengans stora dag. Delta i helgceremoni. Ah, du är borta nu bara. Jag trodde du skulle, att vi skulle följa med dig någonstans. Ah, ja, då får du vara på helgceremonin ett tag. Då får du vara borta. Tack och fredag sitter troget och väntar på sin husse tills att han ska teleportera in. Där du! Där ploppar han fram. Kolla efter heliga Bengans stora dagpresenter kan man göra här i postlådan. Aha, ett paket! Han fick en stjärnsulans idrottsaffisch av Lelle Junior! Åh gud, vad bra. Precis vad jag ville ha. Vad ska vi göra mer då? Vi ska klä ut oss. Nej, men det kan vi göra. Vi tar och... tar på dräkt. Lamatruppens liemannen! Bobba Fett! Städhjälp! Det är där du alltid vill vara. Så där, Lelle! Äntligen! Nej, vilken fuck, det går runt som städhjälp. Heja, klacksledare! Är du inte heller, men jag trodde du skulle ha så här kort kjol och så på dig. Boba Fett. Nej, men du. Liemannen då? Ja, då ser vi exakt ut som liemannen. Alltså, vilka kompisar! Kolla på det här paret! Kolla! Kolla vad nöjd han är, den här tomma blicken säger allt. Och vad händer med ditt ansikte? Vad är det som är fel, lille vän? Är du bajsnödig? Jajamän! Skubben var bara lite kissnödig. Det är lugnt nu. Nu har du tömt. Nej, men nej. Det där är inte okej. Okay. Men vilken äcklig! Den stoppar vi här. Den lägger vi här i det. Vad ska vi ge mer då? Vi ska ge presenter. Kan vi ta någon random på gatan här bara? Nu går du och hon sprang iväg och hon vinkar och jag vet inte vad som händer. Eller så går vi och lägger oss på parkbänken, eller? Det är lika bra. Nej, Linnea! Hallå där! Mitt namn är Liemannen. Jag skojar bara dig, Lille. Utbringa heliga Bengans stora dag. Skål! Får man skåla för den heliga Bengal? Han lever! Hipp, hipp! Hurra! Hurra! Vi kan byta direkt. Vi kan vara någon annan istället. Vi kan vara... skurk kan vi vara. Åh jäklar, vilken skurk du blev, Lelle! Vad är ni utklädda som förresten? Steven Spielberg och... ja, jag vet inte fan. Ja, hurra! Vi sitter på en parkbänk! Och vad håller ni på med? Det här ska bli gör på den här heliga dagen. Tänk på heliga Bengen och vad han gjorde på sin lediga dag. Tänk på hur han... jag vet inte hur han räddade en katt ur träden den här dagen. Det är därför ni är lediga idag. All right, så nu har vi haft slagsmål. Men det har inte blivit kryssade än. Men feststämning har vi haft. Lelle är skitnödig.
Han går runt där med sitt jävla drinkglas. Iklädd som en superskurk. Det här var en bra syn. Det här är Lelle i ett nötskal. Om man ska beskriva Lelle så är det typ det här. Brukar du gå så här ofta, Lelle? Går som att du skiter på dig. Vi kan speeda upp lite och se vart Lelle är på G. Okej, han ska lägga sig på parkbänken där, ja. Ja, men det låter bra. För Lelle, det är inte så att du har liksom en säng här borta, utan du måste lägga dig på parkbänken. Har du tuppat av nu? Skubbe vill inte gå. Alltså, ser du inte att din husse ligger här avtuppad? Han kanske har svimmat och dött. Du bara sitter och väntar på att få gå ut. Du är så egoistisk. Du också, eller? Ursäkta mig, jag ska bara gå förbi här och vara trött. Jag är så trött. Här får du lite kattmynsa. Vem är den bästa råttan, va? Vem är den bästa råttan? Det är faktiskt en väldigt bra råtta. Det må jag säga.